Panel, där ser ni det. Så här bakom finns det ganska stora grönområden. Så vi tänkte att vi ska spela lite brandboll där. Vi och alla kids. Jag vet inte hur det ska sluta. Det ska nog gå bra. Jag hoppas på det. Vattenkraftens lekplats i Trollhättan. Och här finns något för alla. I alla fall upp till 14 år. Inte för att jag tror att 14-åringar vill vara en lekman. Men en ganska mysig lekpark. Det är vatten som ni kan leka med olika slussystem. Lik Trollhättan stad. Som har slussar. Sen har du den enorma ruskarna som du ser bakom mig. Upp i det tornet. Och så kommer den ner här. För övrigt så har du hinderbana, en haj, en val, en val är det, som man kan åka ner på, eller klättra på, Vad är det roligaste med den här lekplatsen? Jag tycker att man väljer lekplatsen. Vet du något annat roligt? Jag Det är sant.